Kulle. Hej, är det Jarl Kulle? Ja. Bajs. Guten Tag, ich heiße Christian Luke, ich rufe von Schweden an. Mhm. Ich würde gern auf die Stern abonnieren. Ja, da brauchen wir eine schriftliche Bestellung, bitte. Eine Schrift... meine Deutsch ist nicht sehr gut. We need a short written letter from you with your order. Können Sie bitte mit meinem Kollegen sprechen? Er hat viele Jahre in Deutschland gewohnt und arbeitet. Ja, natürlich. Ein Augenblick, bitte. Herr und Herr. Ah, ja. Ja, Apple, schönen guten Tag. Ja, ja. Wir brauchen also eine schriftliche Bestellung für das Abonnement. Ah, ja, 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 ja. Telefunken. Ja, ja. Das ist, was ist das? Bitte? Das ist, was ist das? Das ist was? ja, ja. Sehr schön, ja, ja, sehr schön. Oder? Hallo? Ja. Bundestag. Ja, hallo. Hallo, ja. Ja, ich... Ja. Ja, ja. Wir brauchen eine schriftliche Bestellung für das Abonnement. Ja, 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 ja. Bayern München. Ja. Ja till Europa, Karin Melin. Ja, tjena. Är det på Ja till Europa? Ja. Hej, Perry Martinsson heter jag. Jag ringer ut från Tyresö. Hej. Hej. Du, jag måste bara kolla med dig här. Jag försöker liksom orientera mig lite grann här inför den här folkomröstningen som ska vara i höst. Mm. Ja, och nu är en kompis som har sagt pryl till mig och jag vill kolla med. Är det sant att om vi går med i EU så kommer det komma 10 000, ungefär 10 000 tyska bögar hit i Sverige? Är det sant? Ja, men herregud, vad jag hör. Ja, men jag vill, jag måste... Ja, jag låter väl likadant som du kan tänka mig. Jag tycker det verkar alldeles konstigt. Du ska få ringa till vårt 020-nummer. Ja, men vadå? Det är inte så alltså? Jag har aldrig hört det och det verkar bisarrt. Nej, nej, för fan. Ni kommer väl inte att ta in några bögar, eller hur? Alltså, det är väl... Går inte att släppa in några bögar i Sverige, eller hur? Nej, men så är det väl inte? Nej. Vi kan väl inte stå vid gränsen och kontrollera om det kommer homosexuella eller inte? Nej, så det kommer... Du menar att det är riktigt. Det kommer att komma hit en 10-20 000 tyska bögar. Nej. Nej. Utan ni släpper inte in... Vi kan kontrollera om det kommer hit homosexuella människor när vi går med i EU. Ja, just det. Så då blir det en massa tyska bögar alltså? Nej, det kan vi inte säga. Nej. Men så att du tänker inte släppa in några bögar? Ja, men nu, jag fattar inte. Ska vi stå vid gränsen? Nej, men min polare säger så här. Går vi med i EU, då kommer det hit 10 000, alltså ungefär, löst räknat, 10 000 tyska bögar och flyttar hit till Sverige. Nu vill jag kolla mer. Är det sant? Det är inte sant. Det är inte sant. Och, alltså, ni släpper inte in några bögar. Vi kommer inte kolla vad människor, vad de är för någon som har för sexuell läggning. Nej, nej. Nej, men det är ju bra. Men då märker ni inte först om de har kommit in om de är bögar eller inte. Precis. Så det kan bli mycket mer, bli 30 000 tyska bögar. Ja, du kan, om du vill att det ska heta så då kan det i sådana fall bli 100 000. 100 000 tyska bögar? Ja, men du, jävlar, det är så himla. Det här ska jag berätta för min pola. Han hade inte en aning. Han snackade om 10 000. Ja, men jag tycker det här verkar. Han verkar ju helt blåst. Han har inte fått koll på det här. Nej. Men det var bra att jag fick höra lite grann. Nu vet jag, ska jag ta mig och fundera? Ja, precis. Gör det. Ja, vad fint. Ja. Vad sa du? 100 000 ungefär? Ja, det kan komma noll, det kan komma 100 000 i sådana fall. Kan det komma mer än 100 000? Det tror jag inte. Nej. Nej. Det, men 100 000, det är absolut tak även för er. Det tror jag är taket, ja. Tack ska du ha, då. Tack du. Tjena.